så har jag alla mina nagelsaker. Alltså lösnaglar. Här är sådana som jag gjort själv. Massa nagellack, nagelborttagningsmedel, nagellim. Ja, lite olika och lite filer och sånt. Så att här då så... Alla de här är från Nordic Camp of Sweden. Vill jag behålla. Och... jag har även alla de här ifrån Depend. Sen för att de använder jag för att jag tycker de är jättebra. Och även de här från Nordic Camp of Sweden. Och... sen så... De här från The Body Shop är jättefina och bra. Så de vill jag behålla. Och även de här från Essie. Jag tror jag hade sagt det någon annan gång. Men de här är så fina och så bra. Jag rekommenderar verkligen Essies nagellack. Och även de ifrån... Och även Isadoras nagellack. De är riktigt, riktigt, riktigt bra. Sen... här är någonting. Ett nagellack ifrån H&M. Den är jättefin. Men det här står här på baksidan. Det här kan vara öppnat i... Eller alltså det här håller 2 år. Det här har jag säkert haft i 5 år eller sånt där. Så att den där gör jag mig av med. Så... ja... alltså jag brukar ju variera. Alltså jag har ju så många olika färger på naglar. Så att det är liksom ingen sån som jag använder kanske mer eller mindre. Utan jag brukar variera väldigt mycket på naglar. Och speciellt nu när jag gör lösnaglar. Så brukar jag ta lite typ gröna, lite orange och lite olika färger. För att jag tycker det är roligt att göra det. Och alla de här vill jag behålla. Sen... jag tror inte att... jo, här. Här är 2 stycken nagelfilar. De här är jättemycket och jag har andra som jag använder mer. Och de här är väldigt äckliga så att de kommer jag att göra mig av med. Sen så... ja, jag tycker vi är klara med den här lådan. I nästa låda är min läpplåda. Alltså med lite läppstift, lipgloss, läppbalsam, läpppennor och allt sånt som har med läppar att göra. Och alla de här lipglossen ifrån H&M vill jag behålla. Och här är 2 stycken nya, fast de vill jag testa. En ifrån Glitter. Det ska bli jätteintressant att testa den. Och sen även en ifrån H&M. Det ska också bli jättekul att testa den. Sen så... Den här vill jag definitivt göra mig av med. Den här tycker jag inte alls är bra. Jag rekommenderar inte alls den. Det var typ en rolig grej att testa. Men jag gillar den absolut inte. För att alltså man fick all färg på typ tänderna. Och inte på liksom... alltså man fick ju färg på läpparna. Men det kom så mycket på tänderna. Det var jätteäckligt att ha på läpparna. Så den rekommenderar jag verkligen inte. Och läpparna alltså blev så torra. Så jag behövde använda läppbalsam flera dagar efter jag spelade in den videon. För att ja, det såg inte bra ut på mina läppar. Så den gör jag absolut mig av med. Sen så... alltså alla de här har jag köpt på eBay. Och det är lite sådana som jag vill testa sånt. Alla de här är då från eBay. Sen så... den här kan jag göra med ifrån Balmy. Den här är typ slut. Det ska vara som en... det kan jag säga. Som en trekant här. Man ska säga. Som en liten typ pyramid. Och ja, jag använder så mycket så att det finns knappt någonting kvar. Och jag har ändå fler sådana ifrån Balmy. Sen här kommer jag att göra mig av med. Jag älskar färgen på den här dock. Och den här är även sundrig. Den liksom... alltså jag vet inte om ni ser, men jag kan bara dra rakt upp för att den har gått sönder här. Och man ska egentligen liksom skruva, men jag kan egentligen bara göra så här. Så att den har även gått sönder också. Så den kommer jag att göra mig av med. Sen så här bak då. Så den vill jag spara. Den här är jättesöt som finns, den vill jag spara. Den här kan jag göra mig av med. Den här fick jag på ett kalas ungefär i
Jag minns inte om det var ettan eller tvåan. Och jag ska börja i sexan. Så att jag har haft den väldigt länge. Och det är som en typ så här liten roller, om man ska säga, här. Och jag använder den inte. Och den ska vara så här glittrig. Och den ger knappt något glitter om jag liksom drar så här på handen. Alltså man får inga glitterkorn typ. Så att, ja, och den ska lukta, alltså när jag fick den så luktade den jättegott. Den luktade vindruvor eller något sådär. Och nu luktar den inte så gott. Så att den kommer jag att göra mig av med. Men, ja. Jag tycker vi är klara med den här lådan. I sjunde lådan så har jag alla mina paletter. Och, ja, det är alltså alla paletter som jag har, så har jag i den här lådan helt enkelt. Och ja, den här från Smashbox vill jag ha kvar. Den här är jättefin, en highlight palett vill jag definitivt ha kvar. Den är jättefin. Den är från Teknik, eBay. Den här ska jag testa, den här testade, jag vet inte varför jag inte testat den. Det är ifrån, den här har jag fått ifrån min julkalender. Jättefin. Den måste jag definitivt börja använda. Men alla där vill jag behålla. Den här från H&M, jättefin. Ja. Den här kan jag göra mig av med. Det är en Chic Pro Palette i Tender Rose. Jag kommer inte göra mig av med själva paletten. För att jag tycker den är jättefin. Jag har inte ens hunnit testa den. Så det måste jag verkligen göra. Den är verkligen så fin. Så den måste jag definitivt ha kvar och definitivt testa. Och det är många som har sagt att den är riktigt bra. Men jag behöver definitivt inte ha kvar själva förpackningen. Så den kommer jag göra mig av med. Men sen så den här förpackningen vill jag ha kvar. För att i den här så finns det en alltså liten typ mall hur man kan göra snygga ögonskuggor och sådär. Så att, eller man kan göra lite ögonskuggor. Lite tips på det. Så att den vill jag ha kvar och då vill jag ha kvar liksom själva förpackningen. Så att, ja, så att jag vet vad jag har i den lappen. Men ja, sen så finns det ingenting med den här lådan som jag vill göra mig av med. I nästa låda så har jag min lilla random-låda, eller man ska säga. Jag har lite bomullspads. Här i har jag lite showergels. Och lite sådana här lite body butters. Ja, och lite olika saker. Sen har jag även någonting jag ska fan testa på här. En ögon, eller ett kit med ögontatueringar. Den här köpte på Fyndiq. Sen så har jag även lite tester här. Och jag kan kolla om det finns någonting som jag vill göra mig av med här i. Ska se. Den här kan jag göra mig om ifall den är slut. Den vet jag inte ens varför jag är kvar. Sen den här. Ja, men den kan jag också göra mig av med för att den här luktar lite för starkt för mig. Så att den här kommer jag också göra mig av med. Och sen den här vill jag behålla för den tycker jag luktar jättegott. Och sen alla de här andra testerna vill jag behålla. Men ja, jag tycker vi är färdiga med den här lådan. I sista lådan är min hårlåda. Alltså så har jag lite hårkransar, borstar, torrschampo, lite hårgrejer helt enkelt har jag i den här lådan. Och den här vill jag behålla. Här är lite så här diadem och sånt där. Och lite kransar och sånt. Och de vill jag behålla. Sen här bak så har jag lite blomgrejer och sånt där. Och de vill jag behålla. Sen den vill jag behålla för den använder jag. Den vill jag behålla. Den vill jag behålla. Och den här vill jag också vara jättefin. Men sen den här kan jag göra mig av med. För att den här är trasig. Liksom den, alltså den ser jätteäcklig ut. Men den har liksom lossnat härifrån. Och liksom ja, den ser jätteäcklig ut. Jag kan använda den aldrig. Den är bra, men den är så äcklig så jag använder den aldrig. Så att den här kommer jag göra mig av med.
Sen så har jag en hårolja, men de vill jag bara hålla. Jag vill kamma och sånt. Ja, men det finns ingenting mer än hälvorna som jag vill göra med mig. Ja, med. Så, nu har jag rensat ut i alla mina lådor. Jag kollade även i min badrumslåda och kollade om jag kunde rensa ut något därur. Men jag filmade inte det, men jag hittade lite saker som jag kunde rensa ut. 2 stycken tomma paket med bomullspads. 3 stycken, jag vet inte varför jag inte slängt dem. 3 stycken tomma paket avsmyckningsservetter. Och min favorit, det här är en eye makeup remover ifrån Nivea. Jag använder inte den bara, alltså jag använder den för hela ansiktet. Jag tycker den är grym, så jag rekommenderar verkligen den. Men den här tyvärr slut, så den gör mig också av med. Så, detta var allting som jag kommer att rensa bort. Alltså det är en hel del, alltså jag tänkte säga, det är en hel del grejer. Det är en massa beauty blenders, mascaror, små parfymtester, ja, lite förpackningar och massa sån här. Ja, den här som jag inte ens vill se mer, helt ärligt. Och ja, massa olika saker helt enkelt som jag kommer att rensa bort. Så, detta var allt för den här videon. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Och glöm inte att jag har en videovecka. Så att detta är dag 5 på min videovecka. Och missa inte morgondagens och även söndagsvideon. Och på söndags kommer jag då göra den här testar kubis smink. Så att missa inte det. Så ja, så det blir en liten, så ni får vänta och se vad det blir för video imorgon helt enkelt. Men om ni gillade den här videon så tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Så syns i nästa video. Hej då!